Idag så har jag bjudit in Lia Boysen, skådespelare. Välkommen hit. Tack. För du har erfarenhet av att växa upp med en bonuspappa som blev jätteviktig för dig. Ja, först hade jag ju många olika bonuspapper, kan man säga. Hette det på den tiden förresten? Ja, men jag vet inte, jag försökte plastpappa, jag undrar när det kom. Men min mamma hade i alla fall diverse olika män innan den här, som jag kallar riktiga bonuspappan, kom när jag var 14 år. Och innan det hade det varit en skilsmässa som naturligtvis rörde till det i ditt liv. Som rörde till det, men då var jag väl 5-6. Mm. Och sen träffade hon lite olika män och så kom den här gudomliga människan i mitt liv. Men vi, apropå namn och vad man kallar, för jag reagerar när du säger så här bonusmamma. Ja, men vi höll på, han och jag höll på att härja runt lite med vad ska det vara? Plastpappa, jättekonstigt. Köttmamma. Jag kommer ihåg att han skrev en gång på ett av mina födelsedagspresenter, från köttmamma och din andlige fader. Mm. Minns du var 14 år. Mm. Minns du vad du tänkte om du hade en dålig erfarenhet av att det kom och gick människor som man vågar inte fästa sig kanske vid någon? Vad hände när han klev in? Kommer du ihåg liksom hur det var? Men jag kommer ihåg hur hon först, för jag var på skola i England ett år när jag var 14 år. Och då skrev mamma och var så otroligt förälskad i den här. Hon beskrev den där fantastiska mannen. Och det var också väldigt fint hur jag fick... Jag förstod att det här var något väldigt speciellt för henne. Så den dagen var ganska stor när jag kom till Sverige och skulle träffa honom. Jag tror att vi både han och jag och mamma var extremt nervösa. Mm. Och då sitter han i ett kök och jag kommer in och jag glömmer aldrig hur känslan är. Alltså när jag bara ser hans blick och hans ögon. Och älskar honom från första stund. Vad var det där i blicken då? Nej, men det är ju att han var en fantastisk person. Men det var mycket humor, det var mycket värme. Det var någon som verkligen såg mig från första sekund. Mm. Hade han egna barn? Han hade inga egna barn. Mm. Och sen blev det här, vad jag förstår, väldigt tajt relation. Mm. Mm. Och betydelsefull. En ovärderlig skulle jag säga. Apropå att jag skulle hit så tänkte jag mycket så här, vad är det som gjorde att det var så speciellt? Och det var väl att han verkligen, vi hade en helt egen relation från det första mötet. Vi gjorde saker själva, han såg mig alltid, han hade alltid tid för mig, eller så mycket han. Men jag tror de där stunderna av att vi hade egen tid ihop. Mm, man ser på bilden här att han har humor i blicken. Ja, väldigt humor. Mm. Väldigt, väldigt humor. Han var konstnär så han kanske också hade tid, inte 9-5 jobb, tänker jag. Ja, nu var ju den där tiden i ateljén var jätteviktig också. Så att den var helig. Men det var väl mer att han hade en omtanke, att han ringde då och frågade hur det var. Och kan vi fika? Kan vi... Och sen blev det väldigt snabbt för mig. Dels så var han förde in teater i mitt liv. Alltså att jag ville bli skådespelare. Så råkade han ha väldigt många. Hans syster och hans systers man var skådespelare. Så han hade en stor... Mm. Hade det där runt sig. Vilket var helt fantastiskt för mig. Men framförallt så ringde jag honom om jag hade fått ett filmjobb. Och så beskrev jag rollen. Vad jag skulle göra för roll. Och då var han jätteengagerad. Jag skulle beskriva... Jag glömmer aldrig när jag hade fått under Nya landet så beskrev jag för honom hur olika scener. Han sa, vad ska du göra härnäst? Ja, vi ska filma en scen till exempel när jag ska spotta i ett mos i en korvkiosk, i en korv med mos när kunden är otroligt oförskämd. Men då borde du ju lägga en så här lång spottloska som sipprar ner. Alltså så kunde han ge mig en massa idéer på hur jag skulle lösa filmiska. Och var väldigt, så att vi delade ju det intresset också. Men blev det en lång varaktig relation mellan honom och din mamma? Ja, tills han dog för 6 år sedan. Så att han fanns liksom hela han tiden? Han fanns alltid. Mm. Mm. Och vi ska säga vad Lars Grandin heter han. Ja. Mm. Och han dog, vad sa du, för 6 år sedan. Då hann han ju uppleva dina barn. Han upplevde mina barn. Blev han som en morfar åt dem också? Ja, framför allt för ena mer.
än den andra. Som jag, och det är väl också hur det är med kemi. Det är ju ingenting man kan skapa riktigt. Jag vet inte om man kan... Det är klart att som bonusförälder kan man väl försöka engagera sig så mycket som möjligt och få den där egna tiden. Men du, jag tänker också på att du har sagt, vet jag, att han blev också så bra för att han kunde förbättra relationerna för dig med både din mamma och din pappa. Ja, men det är det jag har slagit mig efteråt. Att tack vare, jag är helt övertygad om det, tack vare att jag fick så mycket kärlek från honom och att vi hade en sån stark relation, gjorde att jag kunde ha mycket mer överseende med mina biologiska eller med kötsliga föräldrars vad säger jag, tillkortakommanden. Och jag tänker på att ju mer kärlek man får, desto starkare blir man, desto tolerantare blir man väl. Eller... Och nu har du sedan ganska kort tid tillbaka träffat Per och är plötsligt i samma roll själv. Du har två egna döttrar, men du har fått tre bonusbarn. Kan du använda dig? Gå med på att kalla mig bonusmamma. Ja, ja, nej, det är kanske för nytt för mig, men kan du använda dig av dina erfarenheter? Ja, men framför allt så känner jag att den tryggheten i att jag aldrig kommer att konkurrera med deras mamma. Och att ju mer jag ger dem av den jag är, desto bättre vet jag att relationen blir åt alla håll. Den tryggheten hade jag aldrig haft. Jag hade varit alldeles för orolig för att kanske inte ska jag gå in här och försöka att det blir en konkurrenssituation. Det är en gåva att jag fått det. Och jag kan känna även med mina döttrars, min exmans nya, att jag hade kanske lätt kunnat bli orolig när de började tycka om henne så mycket. Att det var en konkurrent till mig. Men så vet jag att det finns inte på kartan. Och det är ett resultat av att han blev bara din bonuspappa extra mycket mer i ditt liv. Det var inget som tog bort någonting från dig. Tvärtom, att jag tror att min relation med min riktiga mamma och pappa blev mycket starkare av att jag hade den relationen med honom. Jag tror aldrig att det är tvärtom. Ju fler som älskar en. Men hur har du tänkt själv då som bonusmamma? För det handlar ju under veckan här, ja, vi pratar mycket om att man måste ha tålamod och tid. Att man ska, ja, men framför allt tror jag att ta den där egna tiden. Vad det än är, om det är en fika, en promenad eller göra. Och att man är fristående från den man har träffat lite. För det blir så lätt att det är, för det är så jag tänker tillbaka på min styrpappa, att det var aldrig, jag såg honom som en väldigt fristående individ från min mamma. Och det måste jag ha varit för att vi gjorde så mycket egna saker och för att vår relation var så egen. Men har du inte upplevt på något sätt att det är svårt att kliva in i en ny roll? Och är otroligt svårt. Och den osäkerheten, hjälp, jag vill inte konkurrera, jag vill inte... Jag vill hålla mig lite försiktig, men det är också att se dem och vara engagerad. Det är en jättebalans hela tiden. När är det dags att kliva in så att man flyttar ihop? Och vad händer med bonusbarnen då? Ja, den är... Det är många som funderar över. När är liksom tiden inne? Och även för ens egna barn. Nu mina döttrar precis flyttat hemifrån. Och så kliver jag in i en annan familj. Det är också lite känsligt. Hur har ni kunnat prata om det då? Nej, men jag har väl varit lite tuff mot mina döttrar. För jag tänker så här, ja, men de har sagt att de inte vill bo med mig längre. Vilket är naturligt. Ja. Och då är det väl ingen fara om jag flyttar in i en annan familj. Men det är ju ändå inte helt lätt. För det är ju inte kanske mitt hem som de kommer hem till. Nej. Det där är kruxigt. Och då gäller det för mig också att se till att ha egen tid med mina döttrar. Jag tror det där med egen tid. Det är inte så lätt att hinna med. Tiden har 24 timmar om dygnet. Så man får liksom verkligen... Det låter som att det handlar om planering väldigt mycket. Att sätta sig ner och planera. Hur ska vi göra så att det inte bara blir? Ja, men det gör det faktiskt. Att man kanske har vissa tider. Men, ja, jag kan känna mig jättekluven. Jag kan känna om jag är ute och går med...
bonusson och så ringer min dotter från London och vill prata just då. Och han vill prata just då för vi går en promenad. Mm. Och då är det där kluna. Vad prioriterar jag? Mm. Min kötsliga eller min bonusson? Vad gör du då? Jag ringer upp dig. Ja. Gör du så? Jag ringer upp dig så. Mm. Mm. Men jag kan inte riktigt säga att jag går med den här pojken. Kanske. Mm. Och så tänker jag också att saker mognar med tiden också. Mm. Att rusa in i saker är ju det som många säger var det största felet man gjorde när det gick för fort. Ja, det har faktiskt inte vi gjort. Nej. Vi har varit väldigt aktsamma om det, pö om pö. Och också tänka ut när är bästa tillfället och hur är bäst att man träffas. Är man för försiktig ibland? Kan man vara det egentligen? Jag hade ett par i veckan här som sa att nej, nu är det vi vuxna som bestämmer, nu är det så här. Mm. Det blir tryggare så. Mm. Fast å andra sidan, man rekommenderar ju att man ska vänta ett år och se vart relationen leder. Jag tycker så att det inte blir uppbrott igen. Ja, men lite grann. Mm. För det är ju också någonting när man börjar knyta an. Det är också ett... Där tycker jag också att det är viktigt att känna att... I mitt fall här, att jag känner... Ja, men de här barnen, eller den här yngre... Kommer jag alltid att vilja ha en relation till, oavsett. Så det har ingenting med någonting annat att göra. Och det är precis som du hade med din bonuspappa. Mm. Mm. Vad kan en sån person tillföra? Jag tänker på ditt eget liv, att... Det är ju ganska bra att ha en vuxen som står utanför föräldrarrelationen. Det är inte alla som har det. Otroligt viktigt. Mm. Fantastiskt. Men det kan ju vara en lärare, det kan vara en granne, det kan vara en... Det är det, men att man kanske inte behöver se det som om jag är en ny förälder. För det är ju inte det handlar om. Jag är en ny vuxen. Mm. Och där kan jag tänka på det gamla bondsamhället vi hade. Där man hade så många, som Emil i Lönneberga. Man hade en Alfred. Mm. Hur fantastiskt det var att få ha flera vuxna att identifiera sig med. För det är också, vem vill jag vara? Hur vill jag bli? Som barn har man ju flera... Eller man behöver ibland gå, om man känner att man är arg, så kan man gå till någon annan och bara sätta sig. Mm. Och så, ja, men också att ha flera vuxna som man kan se, det här tycker jag om, det här tycker jag inte om. Mm. Det här är en förebild, det här är inte det. Mm. Och där var ju min... styrpappa. Nu säger jag styrpappa. Det är svårt att säga bonuspappa. Mm, för det var det du sa antagligen. Ja, men Lars. Mm. Att han verkligen, verkligen har varit en förebild. Mm. Som jag alltid har med mig. Du, det är värt att ta med de här varma minnena. För att det är intressant. Det finns ju hur många saker som är som den elaka styrmoden. Mm. Men man hör aldrig talas om den elaka styrpappan. Eller väldigt sällan. Ja, mer vanligt är det väl ändå med den elaka styrmodern. Usch, jag kan känna mig att jag kan vara både den gulliga styrmamman och också den elaka som säger. I ditt fall så blev det också så att du fick syskon. Just det. Som ju också blir något helt nytt i livet. Ja, men det var ju något jag tjatade mig till. Mm. För att jag var så oändligt rädd att han skulle försvinna ur mitt liv. Så att du skulle få möjlighet att binda fast honom. Ja, först började jag tjata om att de skulle gifta sig. Och sen att de skulle ha barn. För jag hade inga syskon. Mm. Så det var en ganska viktig del. Blev det så också att det blev rikare? Eller fick du konkurrens? Nej, det blev oändligt mycket rikare. Mm. Verkligen. Och det var han också väldigt noga med. Att vi hade kvar vår... Men han gjorde ju också sånt, till exempel. Han skulle skriva över sitt landställe, hans familjeland, eller vad heter det? Släktställe. Släktställe. Då skrev han över det på mig och mina systrar. Och det har jag också hört. Han gjorde ingen skillnad. Han gjorde ingen skillnad. Och det är också ganska ovanligt, vad jag har förstått. Just när det kommer till sånt. Arvs. Mm. Ja, härlig historia, Elia, för att man behöver höra de där förebilderna också. Man hör mycket om problem. Du, lycka till i ditt nya liv då med hur du kommer göra. Hur jag ska hantera bonusmamman. Elaka styrmamma. Nej, men du får vända på det där och ta din styrpappa istället som förebild. Ja. Mm. Mm. Tack för att du kom. Tack.